Samma sak gäller i energipolitiska frågor. Många beslut och i de åtgärder som följer av dem behövs en genomgående omtanke om vår miljö. Dessa krav blir allt tydligare. Internationellt samarbete öppnar nya miljöer och möjligheter till minst inom miljö, inte minst inom miljöskyddets område. I detta sammanhang vill jag nämna det glädjande initiativ som tagits på senare tid för att förbättra miljön i och omkring Östersjön. Med dessa exempel på viktiga frågor som kommer att finnas med i ert arbete under kommande år vill jag understryka riksdagens centrala roll för samhällsutvecklingen. Vi kommer med uppmärksamhet och intresse att följa er i arbetet för vårt lands bästa. Jag önskar er välgång i detta viktiga värv och förklarar här 1991-1992 års riksmöte öppnat. Efter det officiella öppnandet och fanfarer ska det nu bli mer musik. One for my baby med sångerskan Stina Nordenstam och pianisten Anders Persson. It's quiet at 2-3, there's no one in this place except you and me. So sit up, Joe, I got a little story you ought to know. We're drinking, my friend, to the end of a brief episode. So make one for my baby and one more further on. That's how it goes, John, I know you care.
So thanks for this year's. I hope it in my mind and in your ears. This touch that I find my spirit trying out, it soon might explode. So make one for my baby and one more further on. Applåder för Stina Nordenstam, One for my baby. Istället för statsministerns regeringsdeklaration ska nu professor Olof Ruin från Stockholms universitet hålla ett anförande över ämnet de stora konstitutionella frågornas återkomst.